Gunnar, gratulerer med 2 nye poeng, 35-21. Vad vill du säga om matchen? Nej, bara kamp och jag är väldigt förnöjd med gutten. Tog tag i kampen kanske snart efter 10-15 minuter hade vi kanske bra kontroll på kampen och det var viktigt. Vi visste att vi är bättre lag än Björnar men det är viktigt att visa det in på banan och samtidigt får man som tränare att få lite plats för unga gutten att få lite erfaring och investering på framtiden. Det är också viktigt. Och där var jag väldigt glad med här och vi gjorde jobb in på banan och fick så unga gutten fick lite speltid och gjorde det bra jobb. Nu hade du spilt jo med Eivind Berg tillbaka av skade. Du spilt med ny linje som debuterade för oss idag. Vad vill du säga om Asgeir? Asgeir är stort talent och 96 modell och ung gutt. Han är bara en av många som vi har som har stor framtid hvis han jobbar kommer han hårt och han har jobbat bra sista uker och stor framgång. Han är spelare som kan göra bra på framtiden. Men han tränger att jobba mer vidare men han fick några minuter här som var viktigt för honom och vi hoppas att det är bra investering för hans framtid och det är viktigt och samtidigt att så Eivind Berg tillbaka efter 1 år. Och det är väldigt samtidigt också viktigt för att vi får alla spela på plats och med brett i laget och med konkurrens och mindre belastning för alla. Och det är väldigt viktigt.